God morgon! Här sitter jag måndag morgon och ska göra mig ordning innan jag åker till jobbet. Woho! Jag redan börjat lägga min bas som ni ser och lite skugga. Matchy matchy med den här orange såklart. Till att börja med så tänkte jag skulle uppdatera på mitt köpstopp. Hur går det? Och hur har det gått nu i februari? Jo, hörni. Alltså, jag tycker det går bra. Jag hoppar ju inte på nätet längre. Och jag tycker inte jag har så himla stort behov av att hoppa längre heller. Jag tittar ju fortfarande på sminkvideos. Jag tycker det är jätteroligt. Jag blir glad av det. Men det handlar mer om hur de sminkar sig än just att visa nya produkter. Så att lite annat. Jag ser ju fortfarande som att jag håller på att öva mig och sminka mig. Jag har jättemycket kvar. Så att det är det jag ska fokusera på, inte en ny palett. Så att det är skitbra att jag känner så också då. Sen har jag ju... Det är absolut inte så att inte jag hoppar alls. Det är klart jag hoppar. Men jag hoppar lite andra saker. Jag har inte köpt några kläder alls i februari. Och det kommer jag behöva göra för jag har några svarta tröjor. Och det har blivit hål i dem. Någon sån här stickekofta med knappar. Det är hål i den för att den är så använd och så söndertvättad. Så att jag kommer behöva handla kläder här framöver. För man ska ju inte vara dumsnål. Det är inte det handlar om, utan det är den här onödiga shoppingen som jag ska sluta med. Det jag faktiskt struntade i att göra, det var att anmäla mig till en kryssning som mina polare skulle åka på. Och den skulle kosta 3000 kronor ungefär för två. Alltså 1500 per person. Och då ingick det ju, det var ju buss och det var själva kryssningen och det var buffé och det var frukost och det var hytt. Så att det är ungefär vad en kryssning kostar. Det var någon sån här FM Star-kryssning eller något, jag har inte hört talas om det. Men en speciell kryssning då, så säkert massa artister med och sådär. Så det är lite dyrare än en vanlig kryssning. Men, den valde jag att inte följa med på. Jag tänker att om allt det där, vi säger de fasta kostnaderna var då på 1500, så åtminstone... Hade jag gjort av med 500 spänn. Om jag hade druckit lite drinkar och sånt här. Så nu 17 hade jag handlat lite taxfree. Nu är det lågt räknat 500 spänn på drinkar och taxfree. Men jag tycker ändå inte jag ska ta till så att jag liksom bara smäller av. Så 2000 spänn sparade jag faktiskt på det. Och då tänkte jag, då lägger jag väl ner de pengarna i min den här lilla då, flaskan. Så där rullar ihop dem lite fint så här. Så. Och ner med dem. Jag kan inte få ner dem längre. Jag kanske måste skaffa en större flaska, hörni. Nej, men så det var väl det som jag faktiskt skulle kunna ha gjort och som jag ville göra. Men jag kände att det var en grej som jag inte alls visste om, inte hade planerat, inte hade gått och längta efter. Och då kände jag att den fick gå i kategorin onödigt. Alla polare följde inte med på den resan heller, så jag var inte den enda som inte följde med. Ska jag väl säga också då. Nej, men så det var väl bra. Men vad har jag handlat då? För det är klart jag shoppar, eller hur? Nu måste jag faktiskt komma ihåg att måla mig också samtidigt, eller hur? Jag tänkte använda den här paletten från Revolution. Och det är Revolution Neutrals 2 Reloaded. För den har ju de här mustiga, varma... orangea, bruna, röda tonerna. Eventuellt kanske jag även ska använda den här Fire. Och då är det för de skimriga, tänker jag. Men jag har inte riktigt kommit så långt i mitt liv ännu. Så att jag sätter igång. Så här är det ju. Jag måste bara säga det. Det här med
att ha ögonskuggor som är pigmenterade, det är det alla säger när de provar ögonskuggor. Wow, vilken pigmentering. Wow, the pigmentation. Men den här, alltså den är så pigmenterad så att det gäller att hålla tungan i rätt mun. Därför att det som händer om man lägger på för mycket pigment, det är att det är ju svinsvårt att få bort det och blanda ut det. Så här gäller det liksom att ta det lugnt. Och därför så vill jag säga det att det är inte bara bra med en palett som har väldigt mycket pigment. Så nu gäller det verkligen att jag har fokus här på vad jag gör också, inte bara pratar. Ja, vad har jag shoppat? Jag har handlat bokhyllor till mitt vardagsrum. Och det var ju en, det är ju liksom en nödvändig grej. Det var ju det som gjorde, ja, jag ska inte säga hela rummet, men nästan halva rummet gjorde det. Inte bara på den plats den tog upp, utan just att det blev en helhet. Så det ser jag som en nödvändig grej. Få upp mina böcker, få upp mina fina prydnadssaker, få ett vardagsrum som jag är nöjd med. Vad har jag mer köpt? Jaha, jättekul. Jag var på Clas Ohlson och shoppade loss. Jag köpte dammsugarpåsar. Det var ju nödvändigt. Kanske inte så kul, men det var nödvändigt. Köpte en cykelkedja till mina cyklar som står låsta nere i källaren. Med ett stort lås till. Jag tror det kostar typ 199 spänn, så att det kostar pengar. Jag köpte ett lås till mitt förråd och jag tror det kostar 149. Faktiskt. Och så köpte jag läsglasögon. 3-pack såna här. 199 spänn. Ja, och det där blir ju typ 800 spänn. Det är inte jättebilligt, tycker jag. Det är en stor summa pengar. Men det var på nödvändiga grejer. Men alltså, det kostar ju pengar att leva. Och framförallt tycker jag att flytta då. Även om det nu var det några månader sedan jag flyttade. Så jag hade ju bara tagit ett gammalt lås. Sånt där lås som man har på Friskis och Svettis. Eller när man åker bada på badhuset. Och det kändes ju lite välklent, va. Så jag var ju rädd varje gång jag gick ner i källaren. Tänkte, har de öppna det nu då, för det kändes som att det behövdes inte särskilt mycket för att öppna det. Plus att det bara var en nyckel. Det är inte bra. Nu var det ju 3 nycklar. Så det har jag ju shoppat. Men jag har inte köpt någonting i sminkväg eller skönhetsväg. Lite schampo, lite balsam och lite handtvålar. Absolut. Men det går faktiskt riktigt, riktigt bra. Jag är nöjd faktiskt. Det känns bra, måste jag säga. Och jag fortsätter lite grann på det temat som vi säger från förra månadens uppdatering. Alltså jag spar himla mycket tid på det här. Och jag sparar inte bara pengar, utan det är väldigt mycket tid som jag kan ägna åt annat. Och just nu håller jag ju på och bygger upp mitt hem då. Så att, ja, det. Så blir det. Nu ska jag se. Nu ska jag göra färdigt min look här. Off-cam, så återkommer jag. Jag såg väldigt puder ut först. Jag vet inte ifall ni såg det, men kör man på lite setting spray så blir det ju bättre, och det blir faktiskt det här också då. Så där. Jag har lite produkter som faktiskt är på väg att ta slut nu, så jag tänkte jag ska visa den på en gång. Båda två Miss Lisabelles eyeliners, jag har använt dem tyvärr samtidigt och omlott, så jag har ingen aning om vilken som jag öppnade först eller sist. Smart. Och båda ser lika använda ut, men de är på väg att ta slut nu. Den här brynpennan med en brun för brynet och en ljus för att liksom highlighta så här kanten. Den är ju pytteliten.
Så att den här, jag kan knappt hålla i den längre. Så den är på väg att ta slut. Och den var faktiskt riktigt bra. Jag fick en glossy box. Den var ju framförallt för kvinnor som hade haft cancer. Och inte hade, ja, men kanske hade tappat sina ögonbryn. Och jag då som fejkar mitt det här vänstra ögonbrynet och målar på huden så mycket. Det har den funkat jättebra för. Den här concealern, ser ni? Alltså nu går det inte att pumpa upp något mer, utan det jag använder nu, det är det som finns på själva den här. Och det är lite grann kvar, så att den är på upphällningen. Och den här mascaran, det blir svart, lite svart av den, men det gör ju varken volym eller att de blir tjockare och tätare. Dessutom ramlar den ner väldigt mycket svart. Så att den är också snart slut. Så det blir väl dags för att göra en Shop My Stash snart igen då. Kul, kul! Shoppa sitt eget lager. Shop My Stash, det tog ett tag innan jag fattade vad det betydde. Men man shoppar ju från sitt eget lager. Istället för att gå och shoppa i affären så öppnar man sina lådor och sen plockar man fram från det man redan har på lager. Vilket många som håller på med smink faktiskt har. Så att, ja, det får bli en sån. Okej, tack för att ni tittade på den här videon. Och tumma gärna upp videon. Alltså, det är så himla roligt när ni tummar upp videon. Och även när ni kommenterar i kommentarsfältet. Berätta vad ni tycker om mitt No By Year. Och ge lite idéer hur ni gör. Eller om ni är inspirerade. Eller vad ni skulle vilja se för videos här framöver. Det är så himla roligt att konversera med er. Och prata med er. Och få veta lite grann mer om vilka ni är. Och jag undrar om ni skulle bara vilja ha lust att göra en random kommentar om er själva. I kommentarsfältet. Random facts. Okej. Tack för att ni tittade. Tumma upp. Och prenumerera ifall ni inte har gjort det. Och tryck in notifieringen. Så att ni inte missar några uppdateringar. Tack så mycket. Hej då. Ha en bra dag.